Och då hade länge sagt så inom socialdemokratin att nu sticker jag ut hakan. Att utbildning, man måste inte vara så utbildad för att ens bli statsminister. Mm. Jag tänker på Mona Sahlin och jag tänker på Stefan Löfven. Mm. Och så fort jag hörde att han inte hade någon speciell utbildning så tänkte jag, då är det kört. Det går inte i dagens läge att inte vara utbildad. Det går inte att leda ett parti i ett land som Sverige. När, titta nu på alla poster i styrelser. Det är kvinnorna som kommer och det är kvinnorna som har fyllt universiteten de senaste 10 åren. De kommer nu ut på arbetsmarknaden och tar över. Och överhuvudtaget så är ju Sverige ett välutbildat land. Och då kan det inte komma en statsminister som inte har, som har folkskola eller något sånt. Det kan du väl visst. Ja, jag stack ut hakan, jag säger det. Men jag står för det här. Därför att man måste kunna argumentera. Man måste kunna måla upp. Man måste kunna gå tillbaka, känna till historien. Sätta egna ord på det man känner. Jag tror, det där tror inte jag stämmer. Alltså, där, jag menar, de generationer som byggde upp arbetarrörelsen hade ju oftast bara 6 år. Väldigt många där. Ja, det var en annan tid. Ja, fast jag tror att det fortfarande är så. Idag är det ingen som bara 6 år. Man har ju, Löfven har väl, jag vet inte, jag har gått gymnasiet eller någonting. Jag tror inte att det är avgörande, utan jag tror att det som gör att en politiker funkar och kan argumentera, det är att de har varit väldigt aktiva i folkrörelser och fört debatter där. För det ser man på alla de här som är bra på att debattera på det borgerliga läget också, de är ju politiska broilers. De har skaffat sig sin argumentationskonst, inte från universitet eller någonting, utan från kurser när de har träffat andra likasinnade eller tränat sig i debatt. Alltså det är snarare, jag tror jag har fel där faktiskt. Jag är också väldigt mycket för utbildning naturligtvis. Jag tycker det är helt avgörande. Jag vill att alla ska ha utbildningsmål, och det kommer att ske också. Men det har ju samtidigt gått lite troll i det där. Alltså, vi har ju fått en idé, man kallar det för meritokrati. Alltså, en idé om att det är enbart den här akademiska klassen som egentligen borde styra. Det är det många säger. Alltså. Det kom en väldigt bra bok om demokraterna i USA för några år sedan. Vem som heter, jag vet inte vad det heter. Jag tror vi skriver om den där boken. Han menar att han kallar den här nya gruppen för de professionella. De som har någon sorts examina från nationalekonomi och så vidare. Det är de som har fått sätta tonen i alla tunga politiska sammanhang. Och det man har uteslutit är erfarenheterna från fackförbunds... Om du pratar om USA då. Men det är lite grann här, samma sak här. De som har erfarenheter från fackförbundsverksamhet och liknande. De räknas bort bara därför att de inte har den här examina-grejen. Och jag tror att det där ligger något i. Alltså. Vi har fått ett samhälle där man hyllar de professionella. Mm. Anders Borg är typfallet. Jag skrev nyligen i Aftonbladet om hans memoarer. Som är väldigt tråkiga, som jag inte kan rekommendera alls. Det var inte lika tråkigt som Fredrik Reinfeldts memoarer. För de slog ju alla rekord, de var alla överens om. Men det var ganska bra. Men vad han gör där, det är ju helt otroligt. Borg, när han skriver om det här. Innan han blev utsedd till att bli finansminister i Reinfeldts regering där, så satt han och funderade på vilka professionella, kunniga personer kan vi ha som finansminister i vår borgerliga regering. Och då skriver man boken. Claes Eklund vore jättebra. Han är ju kompetent, välutbildad och så vidare. Och det här uppenbarar ju någonting om att det finns snarare en slags samhörighet bland en viss typ av elit. Faktiskt. Där man utesluter andra erfarenheter. Jag tror att det skulle bli lika bra med någon som har gymnasieexamen och sätter sig in i de här frågorna. Jag skulle kunna fungera som finansminister. Jag har ingen ekonomisk utbildning alls. Men jag är övertygad. Jag skulle kunna sitta i Riksbanksstyrelsen. Det handlar bara om 2 saker. Höja eller sänka. Det är liksom inget problem. Jag brukar faktiskt skriva om att det är helt sjukt att de har så enorma arvoden för att sitta höja eller sänka. Och nu gör de ju aldrig varken en eller andra. Det är men vad jag menar är alltså att vad du ger uttryck för det, du är nog påverkad av att du flyttar till Nacka. Nej, jag skojar bara. Men alltså, det finns ett problem här alltså, att vi har liksom, det här samhället har blivit allt mer borgerligt och då har man utnämnt en viss grupp här som de som borde ha makten, de kompetenta.
Det är ungefär som Platons idealstat som skrevs, eller som författades för många tusen år sedan. Han tyckte ju att filosoferna ska ha makten, inte folk, inte vanligt folk, inte köpmän, inte något annat, utan det ska vara filosoferna som har makten. Det ska vara den vetenskapliga eliten som har makten. Och det där tror jag är det farligaste som man kan göra. Alltså, jag tror man kan, alltså en intelligent person fostrad i olika typer av folkrörelser fungerar lika bra på vilken post som helst i en regering som den som har en hög utbildning. Det kan till och med vara så att den som har en hög utbildning har ett handikapp där, för att då har man ofta fjärmats från mer vanligt folk. Alltså det kan ju till och med vara nackdel i vissa fall. Så att jag tror att du, jag förstår ditt resonemang där, men jag tror att du har fel helt enkelt, faktiskt. Men du har rätt. Göran Persson hade ju inte någon, vad hade han för utbildning? Han hade väl ingen, inte mycket att skryta där, tror jag. Och han satte ju verkligen akademiker på plats. Inte för att jag vill hylla Göran Persson i första taget, även om han kommer från Vingåker. Så, att, så nej, jag tror att du har fel där. Alltså. Men ja, du tror inte det. Nej.